Tjena, välkommen till Överglas, den svenska ölkanalen. Idag ska vi dricka en Chocolate Coconut Porter från Thornbridge. 5,5%. Den är gjord, den hette något annat innan här, men den är gjord för Savirbeer och Hopt. Och jag har bytt till med den helt enkelt. A leader of the UK craft beer scene, we have been brewing the finest quality beer with passion since 2005. This beer is a fantastic combination of milk chocolate and coconut and in a decadent porter. It's roasted rich and inviting. Okay. Och sen står det på något utrikiskt där som inte jag förstår. Magnum, hops och sorachi ace. Okej. Okay. Laktos, coconut, kokosnöt, kakao, nibs, yeast, hops, wheat, barley, water. Okej. Okay. Ja, det är väl för fan ingenting att vänta på. Utan vi öppnar väl och tar oss en rackare. För jag håller på med maten så jag kan inte sitta här och dessutom i stekpannan. Det bränns nog inte vid. Jag hinner nog. Bra, kapsyl. Thornbridge. Skönt liksom vapen och sådär. Passion, knowledge och innovation. Och sen ett litet sånt där vapen där. Jävligt läckert, snyggt, enkelt. Det är så man ska göra, det är så man ska göra. Jag är ju en sucker för kokosnöt också, så jag hoppas verkligen på den här. Den innan Xavier Beer och Hopp köpte in den så hette den Coco Cocoa. Sen köpte de den och då döpte de den till det där istället då. Det är så de har gjort för att kunna ha under en egen flagg så att säga. Lite choklad, lite torr maltighet. Känner ingen kokosnöt. Börjar ana oråd. Kanske lite bara för att jag vet, annars hade jag aldrig plockat det, men ja. Ganska thick ändå för att vara en porter. Vad sa vi, hur stark var den? 5,5%, ingenting. Eller ja, men ja. Den kostar 3,79 euro om man handlar den på Hopt. Nej men alltså, det finns lite, ja, det kommer ju upp lite kokosnöt, gör det. Vi testar, hej! Kokosnöten finns än och chokladen finns ju där också. Den är jättebra. Det där hade jag velat haft dubbelt så mycket. Den här skulle ha varit, vad sa jag, 5,5. Den här hade varit 11% och i stout. Då hade det varit det bästa man har druckit. Nu blir den lite tunn, men smaken är där och den är jättebra. Amen. Kokosnöt, choklad, skön, välbalanserad. Absolut, så den är helt rätt i porterstilen. Hej Mora. Där den. Så den är helt rätt gjord och den är som den ska. Men mycket vill ju ha mer. Som sagt, vad hade jag kunnat fläska i det här i en stout och fått samma med liksom det här. Då hade det på riktigt varit porr. Men den här är jättebra. Antrappsnittet ligger på 3,53. Rate beer 3,83. 97 overall, 98 stil. Bra utlåtande. Fan, jag är inte så dum som jag ser ut alltså. Jag lägger länken där nere. Thornbridge Brewery, UK.com. Vad sätter jag för betyg då? Vi är ju på en 4 i alla fall. Sen är den ju lite tunn. Kan vi komma över 4? Ja, jag tycker det. Men inte mycket. Utan jag kör 4,25. Det är trevligt. Jag gillar kokosnöttonen här. Som sagt, jag hade väl haft mer av allt. Men den är jättefin och välbalanserad. Jättetrevlig. 4,25. Tack så mycket. Thornbridge!